Bloggen. Han och jag, vi är i Stockholm. Mm, det är vi, ja. Och vi har åkt tåg. Mm. Gick det bra åka tåg? Vad sa du? Gick det bra åka tåg tycker du? Ja, jag sov. Jag tycker du sov, vi var jättetråkig. Vi kollar lite på bilen på slutet där. Jag lovar att vara vaken på vägen hem. Ja, nu står vi här utanför, kolla här. Åhléns. Mm. Vi ska inte dit. Nej, det ska vi inte. Vi ska till Citykyrkan. Jag tror det är Citykyrkan. Jag funderar för just. Men Lennart, jag hittar inte rätt. Jag hittar. Det är rakt fram på sätet. Ses, hejdå. Hejdå.